Hej och välkomna till Redeye. Jag heter Henrik Alveskog och är analytiker här och följer bland annat Railcare. Jag vill också säga välkommen då till Railcares vd Daniel Öholm. Tack så mycket. Ni släppte alldeles nyligen rapporten för första kvartalet som var stabil och ganska lovande inför året enligt vad jag kan se åtminstone. Men du får gärna berätta ur ert perspektiv. Vi gör ju som jag ser ett stabilt kvartal där vi ligger på en försäljning på även om den är lägre än i fjol, så hade vi där vi hade jämförelse med fjolåret som jag vet att vi mäts mot, så hade vi både maskinförsäljningar till Infranord och något senare start på Entreprenad Sverige. Men trots det så ligger vi på att tjäna närmare 10% i rörelsemarginaler. Så det tycker jag, vi gör det starkt. Sen gör vi ett starkt i delar i de olika segmenten som jag kan gå in på lite mer i detalj här också. Ja, precis. Enklast är väl kanske om vi går igenom de 4 affärssegmenten uppifrån och ner. Om vi börjar lite grann då Entreprenad Sverige. Ja, Entreprenad Sverige så har vi ju jobbat med det snökontraktet, det nya snöavtalet vi har. Och det sträcker sig fram till den 15 mars då. Och därefter så blev det ett litet uppehåll på 2 veckor och sen drog vi igång med förarbeten för de spårbyten som ligger från och med 1 april. Då, så. Så att det är hyggligt tid i starten då, så att även om det jämförelse med fjolåret är sämre resultat. Och hur ser beläggning och planering ut för resten av året då för Entreprenad Sverige? Om du till exempel jämför med i fjol. Ja, det blir väl förhoppningsvis snarlikt skulle jag säga. Det är mycket förarbeten som görs och vi har ju det ramavtal vi har, så vi planerar ju ut efter det. Så att det ser bra ut och sen drar ju snökontraktet igång igen sen från den 15 november. Så att det ser bra ut framåt på entreprenadsidan. Ja. Utlandsdelen var ju överraskande stark, tyckte jag åtminstone. Vad tyckte ni själva? Ja, vi gör ju ett bra första kvartal där vi får snurr på både maskiner och folk som vi har det. Så att det känns jätteroligt. Vi har ju slitit där. Så att däremot så det kommer vara något tuffare nu en period, speciellt under sommaren, där vi vet att det är något lägre beläggning på grund av att Network Rail väljer att inte göra så mycket jobb på grund av solkurvor och annat. Och sen så drar det igång igen efter sommaren. Så att, ja. Så att vi vet förutsättningarna. Ja. Och vill du säga någonting om hur den engelska marknaden ser ut om vi bara jämför med Sverige då? Ja, alltså det ligger ju mycket medel satsat i det här där som man kallar Control Period 6. Däremot så är det ju jag menar Network Rail har ju jobbat hemifrån och nu öppnar man upp landet, så det är klart att det blir underlättar ju för oss att komma ut och träffa kunden på ett annat sätt. Vi planerar också för en järnvägsmässa som är nu i juni som verkar bli av nu faktiskt. Så det känns en lång period av covid-restriktioner, så är vi lite exalterade över att komma ut på en mässa igen. Ja. Transport Skandinavien, de verkar ju fortsätta växa rejält här. Ja, vi har ju grunden i de avtal. Vi har både med Kaunis och LKAB och en del andra långa kontrakt också. Och sen jobbar vi med det. Vi har lok i snöavtalet. Vi har också lok i många kontrakt tecknade för året nu. Som ligger för spårbyten och annat. Så att det ser väldigt bra framåt. Och mycket förfrågningar ska jag säga också som kommer in på transportsidan. Jag vet inte om marknaden har upptäckt oss mer och mer att vi kan utföra lite större transportuppdrag. Så. Ja. Okej, och sen det minsta segmentet då, än så länge åtminstone, maskinförsäljning. Ja, precis. Det är det minsta, men jag tror också att det är det stora expansionsområdet för oss i maskinförsäljning. Både där vi har en möjlighet att tjäna pengar på ett annat sätt på maskinleveranser och vi har bra produkter som vi vill komma ut med i världen. Och
därmed har vi ju varit lite hack i tillväxtkurvan för maskin på grund av covid. Med den pandemi och de restriktioner som har varit. Så att det är klart det är svårt att sälja maskiner för 50-100 miljoner på Teams. Ja. Men vi är väldigt taggade för att komma ut och fortsätta den tillväxt- och expansionsplan som vi har för rälsmaskin. Ja. Den här järnvägsmässan du nämnde, där kommer de vara då i så fall? Nej, den är nog mer egentligen för den engelska marknaden. Network Rail. Så det är med de kunderna som kommer vara där. Ja. Men det är klart att England är ett skyltfönster runt om för övriga världen också, så visst. Yes. Okej. Och ni nämnde ju bland annat i rapporten om den här det som annonseras från den svenska regeringen om infrastruktursatsningar och så. Är det några slutsatser ni drar av det där? Ja, inte mer än att det är klart att det är en fortsatt stor järnvägssatsning i Sverige. Om den tidigare planen var historisk stor satsning, så är ju den här ännu större. Och innefattar också en större satsning på vägsidan där vi också gör en del jobb, och bland annat på liningen med kurvor och annat. Så att det känns bra framåt, och det är klart att det underlättar att jobba i en industri när man vet att det finns mycket medel för underhåll och nybyggnation och investeringar för en 12-årsperiod framåt. Så det är klart att det känns ju väldigt angenämt. Ja, verkligen. Ja, nej, men jättebra. Jag får tacka dig så mycket för denna uppdatering. Så får vi följa upp framöver hur det går för er under året. Tack så mycket, Henrik.